för att jag har katthår på mig. Då börjar vi! Kära Maxim och välkomna till Vingåker. Tack! Skatehall. Så det här är en helt nyrenoverad skatehall. Vi har med oss några personer här. Så vi har Skoffert och vi har Jänken. Okej, Skoffert, Sonja. Nikita och Lukas. Vi skulle egentligen bli många fler, men de droppar av en efter en av olika anledningar. Här borta så har vi en quarterpipe där bak. Sen har vi en ramp här som leder till en liten box som leder till den här ytan här som ser jäkligt bra ut. Och på den här sidan så finns det också en slope helt enkelt. Vi har också suttit upp en kamera där borta som kan se hela parken, så ni kan se vilken setup jag sitter och håller i här just nu. Så jag kommer inte ha med det. Vad ska? Det här rullade ju. Den här är ju... Jag gillar att hon har en gammal bräda också. Ja, det är en gammal bräda till en gammal person. Hårdare truckar brukar vara lättare för nybörjare. Ja. Jag känner mig ganska trygg så här ändå. Här kan man ja, men det är det jag känner också. Där är ganska lagom. Går man för långt och sådär, då blir det töntigt helt enkelt. Alltså, han tror att jag inte kan skita, men det är bara liksom att det är töntigt, så det kan jag inte göra. Ja, jag åker i alla fall. Okej, kan du göra den här vanliga då? Den här rätt? Jag har ingen skydd, jag kommer ju dö. Okej, kan du göra en gång till så jag får se hur du gör det? Ja, han kan också visa. Hej! Oh! Du ska inte hoppa för mycket. Vissa tror att du måste hoppa jättemycket. Men är du där under så bör du tekniskt sett bara tänka dig att det ligger en bräda här. Och så ska du hoppa till den. Fast du bara... Oh! Kolla! Fast jag lyfter lite för mycket. Här. Ja, just sagt. Så du hoppade lite för upp. Ja, jag hoppade men då hade du klarat det. Jag hoppar för kort med ena foten. Du testar också. Hej! Hej, kolla! Nu står jag på den. Nu behöver du bara kunna göra det här. Nej. Den är aslätt, men den ser cool ut. Så ena foten under. Den andra foten på kicken här. Så okay. Det du kommer göra är att du kommer hoppa samtidigt som den här foten drar bak. Och då ser du att den får redan den momenten om du drar den bak. Eftersom du hoppar så kommer den här foten bara långsamt glida upp så här. Och då kommer den brädan formas efter den foten så det blir en woo! Så. Kolla, där hade du den. Och så dessutom landar du med framfoten. Så. Desto längre ut av den här foten desto lättare också. Och då har du den här så är det riktigt svårt. Ja, det ser fint ut alltså, Lukas. Lite shaky boy action. Ja, oh, shaky boy action. Let's go. Sen sidan ska man inte stå på. Wow! Jag ramlade 10 av 10. Jättebra. Borde ramla igen. Jag är van att träna karater och wow. Slå jag folk istället. Nej, men jag lyssnar. Tada! Let's go. Would skate again. Lyckades du, Lukas? Jag har gjort den typ 4 gånger. What? Kan du göra en 360? Nej, faktiskt inte. Men jag kan testa. Det där var ju nästa! Bra på något andra. Jag har typ lust att testa den här rampen. Det ser bara ut som ett rum där det inte finns någonting annat än en quarterpipe i allt. Ingen ingång, ingenting. Nej, det finns ingen annan, bara en quarterpipe. Nu jävlar ska vi köra en quarterpipe här. Vi ser om jag dör eller inte. Måste sätta på mig hjälmen och så. Ja, men då kör vi.
Och han överlevde. Ja, där. Wow. Ja, bättre. Och så bara wow. Så här är vi att testa och göra en grind på den här. Way! Där har vi den. Nu ser man er där ute. Va? Nu ser man er där ute. Ser man oss? Ja. Nej! Nej! Jag vill ju ta bild på den här nämnaren. Vitbalans. Sen bara... Jag hoppas ni inte tänker att jag är en tunt där ute. Kallar du mig en tunt? Va? Vad sa du? Jag vet inte vad du gör, du står lite konstigt. Här så har du tappat bort brädan. Kan jag säga det? Jag vet inte vad jag gör med mina händer. Mina händer är bakåt. Jag gör ju Naruto runner. Ja, men och sen brädan är ju där uppe, inte där. Ligger bara tusentals brädor överallt. Lägg alla på varandra och gör en olle över allihop. Jag har lite brädor här. Jävlar. Fan, det där är easy. Vad fan, det där gör man i mellanstadiet. Easy. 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 Det är det enda ordet jag kan säga. Alltså du är ju väldigt nära den innan, så jag är lite rädd för det. Jo, men desto mer man har, desto mer pushar man. Jag är lite rädd så jag blundar. Är du rädd för hundar? Alltså jag är lite rädd så jag blundar. Så satsar jag allt så borde du... Jävlar! Jag trodde inte på mig själv faktiskt, jag ska vara ärlig. Ja. Men den var inte jätteclean, jag testar igen. Det är två stycken hoppgrejer man måste hoppa över. Jag är en häst. Oh my god, jag tappar balansen för den andra. Easy. Easy. Den var helt clean. Det där var lite för nära. En sak att tänka på bara när det gäller skateboard, så kanske inte är helt obvious i början, men som är väldigt obvious när man har börjat, det är att du vill alltid hålla kroppen helt rak, för att din tyngdpunkt ska alltid vara precis i mitten, förutom på vissa specifika trick. Men direkt i början så kommer du aldrig göra om tricken, så om jag slår på den här till exempel, ja. Då tänker ju de flesta att du kommer bara bam, du vet. Ja, men det gör du inte om kroppen är helt rak. Så länge kroppen är helt rak så kan du aldrig få en flung ut. Bara för att enda gången du får det, den är du där. Liksom. Ska du åka ner? Nej. Ska du åka igen? Filmade du där? Ja, därifrån och därifrån. Yes! Det var bara det var fel på marken där. Där har vi det. Oh! Gick det bra? Ja, det gick bra. Men jag känner inte att det är så farligt att trilla på trä. Nej, nej, det gör inte så ont. Där satt du. Vad gjorde du? Satt du där? Ja. För. Ja, andra gången jag sätter det helt. Så primo. Oh! Wow! Oh. Med den? Oh my god, undrar jag var precis i vägen. Ja, vad bra. Fan! Lika bra där. Där. Klarar du det här tio? Ja, ska du ska prova åt andra hållet. Nej, det var mycket svårare. Du har ju fått in det här då. Ja. Jävlar, bra jobbat va. Jag kan inte heller göra den här. Jag måste lägga upp den på tårna. För att ja, just det. Eller? Har du skatat någon tidigare? Det var mindre eller någonting? Nej, inte mycket alls. Inte så här avancerat. Jag har nog åkt ner idag vad jag har gjort hela mitt liv. Nej. Ja, men det är sjuk progress ändå. Jag kan säga att så här mycket lär man sig inte på en dag i vanliga fall. Fail! Ja, vad har du lärt dig för tricks idag då? Ramla.
Ja, har du någonting att säga till alla tittare här då, som kollar från hela världen liksom? Ni kan också skata. Det är så här, follow your dream, fast den sämsta reaktionen av det. Exakt. Ni kan också skata. Ni kan också ramla. Jaha. Det var med fasa jag åkte hit, men det gick bra. Ja, för du har suttit massvis. Ja, jag gjorde det första och det andra och det tredje. Exakt. Och fjärde, tror jag. Exakt, det är så de heter också. Ja, precis. Det är exakt. Det är de tekniska termerna för dem. Känner du att skateboard är bättre än kickbike nu? De är på samma. Men vad var det innan då? Då var det typ skateboard på nivå 1 och kickbike på 5. Så vi har ändrat din åsikt om kickbike och skateboard väldigt mycket faktiskt. Hur tyckte du att det var okej då? Väldigt, väldigt kul. Men då säger väl jag så här att tack så mycket för att ni har kollat. Och så hörs vi nästa gång.